Jag önskar att du får en riktigt härlig jul med både stillsam frid och sånt som känns kul. Att där finns lugn och ro så att du kan slappna av. Att du är fri från måsten och alla sorters krav. Att du får riktigt njuta av det du gillar bäst. Att du får vara nära just dem du älskar mest. Att julen som nu stundar kan firas som du vill. Att du får allt du önskar och gärna mer därtill.